31 och 17. Eh, hur stor är yttervinkel? Vinkeln till en liksidig triangel? Liksidig triangel betyder att den här den här är lika. Så Det ska vara den och den och den är lika. Vi skulle ha 60 där. 60. Oj, förlåt. Eh, Vad har hänt nu? 60 ska vara där. Grader. vad har hänt? Aha, ctrl. 60 grader där, alla är 60. Så det spelar ingen roll, om jag lägger här så har jag yttervinkel, satsa, yttervinkel där <laughs> i är lika med 60 grader och det är 60 grader. Eh, jag skulle skriva här, allting som jag har gjort här är eh, yta en licksidig triangel. Liksidiga si vinklar av en liksidig. Triangel är likadana. Vi är lika med 60 grader. Det är den som jag har gjort allting här. Och Här skriver jag satsen skriver jag där. E, yttervinkelsatsen det finns I. Okay. Så att Y är lika med 120 grader. Men även om jag tar den här nu då. Där. Så här är min X. Så har jag fortfarande 120, det spelar ingen roll om jag sätter in här Z till exempel. Jag har fortfarande 120, så det spelar ingen roll var, var ni sätter in yttervinkeln, då, Ni kommer att få 120 grader.